Du måste lyssna på mig nu. Vad är det som har hänt? Ambulansen kör kvinnan med ilfart till Karolinska sjukhuset där man konstaterar att samtliga hennes inre organ, förutom hjärtat, är svårt skadade. Nästan varenda ben i kroppen är brutna och tänderna har slagits ut. Flera olika delar talade för att ett brott inte kunde uteslutas och därför gick polisen in kraftfull från början och behandlade det här som en brottsutredning initialt. Och det man trycker på särskilt där, det är relativt omfattande blodförekomst uppe i aktuell lägenhet. Gärningsmannen har kvinnans blod på sig och det finns också vittnesiakttagelser som säger att han inte har varit framme vid kvinnan i samband med att hon ligger ner på marken och räddningsinsatsen pågår. Så på något sätt så måste ju blodbesudlingen ha skett uppe i aktuell lägenhet före det att kvinnan hamnar liggande nere på stenläggningen nedanför fastigheten. Mirakulöst överlever hon fallet och vaknar upp efter 8 veckor i koma till fragmentariska minnen av vad som hänt. När jag varit lite starkare och minnena strömmar tillbaka, det var ju som att man fick kalla kårar. Att minnas när man blir buren, man känner smärtan. Jag visste från början att det är han som har gjort det. Men sen att minnas det hela, det är hemskt.